Anders, fotograf. Erik, skribent. Och Axel är också då skribent. Ja. Var börjar vi någonstans nu då, Axel? Kan vi börja varför det är en skäggbok? Ja, varför gjorde vi då en skäggbok? Det kan man ju fundera sig på vad man ska göra det för. Men den här boken har sitt ursprung i skäggbloggen som jag och Axel startade vintern 2010. Efter att Axel hade pepprat mig med frågor under en glöggfest om hur man gör när man odlar skägg. Vad ska man tänka på? Varför växer mitt skägg så långsamt? Hur gör du när du kammar dig i skägget? Och sådana saker. Då hörde han av sig, jag svarade glatt och ett par dagar senare så ringde Axel och sa att vi måste starta en blogg om det här. Det måste finnas fler som har såna här frågor. Och ja, det gjorde det ju. Det fanns ju jättemånga som hade frågor om skägg och det märkte vi ganska snabbt. Så att skäggbloggen växte och vi märkte att man tyckte om att diskutera sina ansiktsbehåringar och hur man skulle sköta det och vad man skulle tänka på och så vidare. Och folk berättade historier om sig och sina skägg och hur de hade haft det. Så då kom vi fram till att det här är nog värt att göra en bok om samlare på ett sätt. Och göra tillgängligt för fler och också någon slags permanentare lite grann. Bara har i bloggform. Så då började vi göra skäggboken och det här är alltså då 2 år sedan som vi började med de här första intervjuerna med personer som har skägg och försöka höra vad de hade för historier och berätta dem. Du kanske kan ta en mikrofon också. Ja, jag kan ta en mikrofon också, absolut. Vi har alltså då under det här liksom arbetets gång mejlat texterna fram och tillbaka. Det här är alltså då, igår morse var första gången som vi tre samlades, såg varandra alla tre i samma rum så, någonsin. Så att Axel bor i Bryssel, jag bor i Stockholm och Anders bor i Göteborg. Så vi har liksom mejlat och skypat och haft märkliga så här, projektledningsprogram på datorn för att styra i ordning allt arbete. Här sitter Axel i Bryssel. När vi har träffats står jag och Axel under 2 helger, mest för att komma undan mina barn som är fina men svårt att skriva bok samtidigt som är i närheten. Så här sitter vi och i höstas, förra hösten, och kämpar med boken. Så här såg det ut i våras. Det här är skäggboken som den såg ut då. Då sågs vi i Stockholm och spikade vilken ordning alla kapitel och alla människor och alla bilder skulle komma. Så att ja, det har varit liksom ett bokarbete via nätet kan man verkligen säga. 2 väsentliga delar i den här boken, eller en väsentlig del, är ju alla bilder på skäggiga män som vi har. Och de har vi samlat under 2 fotodagar. Det här är från den första dagen i Göteborg som vi hade i september förra året. Anders, du kanske kan berätta lite grann om... Jag kan inte över. Ja. Ja, jag kom in i det här projektet lite senare när ni ändå hade lite så här... Ni hade ändå kommit på att Axel Ek ville skriva en bok. Så det var väl någon i förra våren eller början på sommaren förra året som jag fick ett samtal av Axel och han frågade lite löst om jag skulle vara intresserad av att vara med lite så här. Och jag gick ihop på alla 4 på det här. För det var ju... jag pratade mycket skägg och mustasch innan och få liksom vara med och göra en bok är ju så här, det är ju en drömgrej. Så jag började spåna lite idéer hur vi skulle göra och allting också och det är ju som Erik sa nu, att den här boken hade inte varit någonting utan de här vanliga skäggupplevelserna som typ alla som har skägg upplever varenda dag liksom. Man får konstiga kommentarer, det händer saker och det är lite det som vi ville samla jävligt mycket i boken och då vill vi ha bilder på så många vanliga och ovanliga skägg som möjligt. Inte bara de här kända Pagotski och Adam Tensta och sånt, utan vi vill ha normala människors skägg och upplevelser också liksom. Och det var ju då vi kom fram till att vi skulle ha de här fotodagarna. Och min första tanke var ju att vi skulle ha en i Göteborg och en i Stockholm. Jag tänkte,
Göteborg. Det kanske kommer 40 pers, det borde vara ganska lagom. Då hinner vi med allting. Ja, men det blir nog bra. Och det slutar ju med... I Göteborg tror jag vi slutar på 157, då sa vi stopp. För nu orkar vi inte mer. Så det blev lite fler än vad vi hade tänkt. Och sen samma sak i Stockholm kom det ju 87 tror jag någonting. Så det var ju ganska intensivt där också liksom. Men just den här i Göteborg var ju nästan lite kaos. Jag stod bara och plåta och bara titta bakom ryggen på mig, så stod en kö med folk där som bara ville fram. Så jag vet inte riktigt hur stressad och trevlig jag var den dag, men det känns ju, resultatet är man ju mer än nöjd med i alla fall. För man träffade otroligt mycket sköna människor både i Stockholm och Göteborg och fick, det var en otrolig upplevelse med de här fotbollarna. De var intensiva men helt fantastiska också. Och det är ju de som har gjort den halva grejen av hela boken liksom, att med alla, ja precis. Så trevligt kunde man ha när man tog paus. Man har tydligen bara en garderob också. Där fick jag faktiskt en paus också på engelska. Ja. Du ser ju trött jag. Och det var i Stockholm. I Stockholm var det lite lugnare i alla fall, så det var ju skönt. Och vi har ju haft två fantastiska ställen vi har varit på också. På Sharper Barbershop i Göteborg och på Grandpa på Kungsholmen här i Stockholm. Som har ställt upp sina lokaler och blivit väldigt varmt mottagna. Det var riktigt kul fest. Så det var ju intensiva fotodagar, men fantastiskt roliga liksom. Och det är ju bilderna som kom ut hade jag aldrig kunnat tänka att det skulle bli så bra som det har blivit liksom. För det, och det, ja, jag är nästan lite rörd av det. Och glada var jag också faktiskt. För det var ju det att alla fick ju även skriva, inte en liten uppsats, men skriva lite vad man har varit med om man har varit med om speciella händelser med sitt skägg eller om... Ja, vad det betyder för en och om man fick beskriva sitt skägg med ett ord var väl en fråga för mig till honom. Och det var rätt roligt att läsa de lapparna efteråt liksom. Det var mycket högt och lågt. Så de här fotodagarna har ju varit väldigt roliga och intensiva och resultatet är ju grymt. Och det är ju tack vare det som det har blivit en sån fantastisk bok liksom. Och sen har vi även gjort och plåta alla intervjuer också. Men de kan ju fortsätta prata. Ja, Axel, jag tror att vi ska lämna över ordet till dig här nu, va? Ser ut som i vår lilla presentation. Vi har ju, eller ska vi berätta lite mer om intervjuerna först kanske? Vi har ju intervjuat ett antal personer lite längre också. Förutom de här kortare kommentarerna så har vi gjort lite mer personporträtt på ett antal mer eller mindre kända personer som har skägg och okända personer som har skägg. Och vi har en modell som blev kontaktad av en agentur när han var backpackade i Indien via Facebook. Där de bad honom att komma och jobba. Och vi har en sjökapten som har haft skägg på alla de sju haven. Och, ja, vi har liksom velat hitta de där historierna som finns bakom alla skägg och berätta dem lite mer. Men det är inte bara personporträtt och intervjuer och så i den här boken. Vi har ju också ansträngt oss ganska mycket för att ge lite mer fakta och inte minst en lång historisk bakgrund till varför skägget kanske har kommit att bli så populärt just nu. Axel. Och då, när vi blev inbjudna hit till Science Fiction-bokhandeln som vi... tycker det är en vansinnigt grym bokhandel, så blev väldigt glada. Och då tänkte vi också på några av genrerna som finns här med fantasy framförallt. Och jag tänkte säga några ord om då vad liksom, man ska titta på det som mycket av fantasyvärldar syftar ju på något sätt, eller de inspireras av den medeltiden. Så jag tänkte säga några ord om hur det riktiga medeltidsskägget var då historiskt. Och här så har vi Karl den Store då, som härskade över stora delar av Europa under medeltiden. Så att, och som ni ser så var det jäkligt modernt med skägg på den här tiden. Och överlag så var det så att överklassen hade skägg. Och förlåt, det är inte alls Karl den Store. Det här är Fredrik Barbarossa. Karl den Store hade skägg. Och han var en skäggig härskare. Men det här är faktiskt Fredrik Barbarossa som vi ser. Och det ser man, han har rött skägg. Och därför han kallades Fredrik Barbarossa. Han var för övrigt så att han hittade på lite olika regler om det här. Och han lagstiftade också då på 1100-talet att om man skar av en annan man skägget mot hans vilja så blev det då 20 pund i böter och för det. Så att det var liksom, man såg väldigt strängt på det här med skägget. Det var seriösa grejer.
Och det gjorde också att överklassen hade skägg, medan då folk i hovet eller slavar eller så, då tvingade man dem att raka sig istället så att man liksom skulle se vem som var vem. Och man kan nämna någonting också om att det också som väckte känslor på medeltiden var liksom bland kyrkans män då, att från början så hade katolska kyrkan hade ofta prästerna väldigt, de hade skägg och det var det som hörde till. Men sen när de ortodoxa prästerna började odla skägg, då blev katolikerna lite så att, men gud, vi vill ju ta avstånd från dem, och då började man raka sig istället. Så då blev det liksom helt tvärtom, så att under ganska kort tid så kan allting liksom vändas huller om buller. Så från att det är nästan skäggtvång så är det då istället liksom ett skäggförbud inom kyrkan. Och då kan man ju fråga sig, vad var det för frisyrer som var moderna på den här tiden? Hur såg de ut egentligen? Och en frisyr som var väldigt populär, och här ser vi lite olika svenska exempel. Det var det här liksom gaffelskägget, det tveskurna skägget. Det fanns också runda skägg, och liksom väldigt långa skägg var också populära. Men just den här varianten har man liksom inte sett så mycket i andra delar av historien. Jag ser fram emot att den kommer igen, för det var ganska kul att se om man liksom kunde få ett riktigt tveskägg. Igen. Men här nu ska vi se, det här är Magnus Ladulås som vi ser, och en svensk riddare som heter Bengt den Oxenstierna, och sen har vi Erik den Helige också som var kung i Sverige på 1100-talet. Så det här var liksom högsta mode på den tiden. Om man ska ta en liten parentes kan man säga att också så här, skägget på den här tiden, det ledde också till ett krig mellan England och Frankrike, efter att den franska kungen hade varit ute och härjat i korståg och så. Och sen så hade han lite dåligt samvete för att han hade bränt ihjäl en massa folk i en kyrka och så. Det var inte så lämpligt. Så då frågade han sin biskop om råd han skulle göra, och biskopen sa, raka av det skägget då som botgöring. Det är det enda rätta. Och vilket han gjorde, varpå hans fru drottningen blev helt vansinnig, för hon klarade inte av det här. Så att då tog hon ett skilsmässa och gifte istället med den engelska kungen som hade ett präktigt skägg, och då blev det strid om hemgiften som var ett antal provinser som hon ägde. Så att, det blev väldigt dålig stämning, och man kan liksom då se på något sätt att från medeltiden och så har liksom skägget gett upphov till en sån här konflikt mellan Frankrike och England som på något sätt gäller än idag lite grann. Så såg det ut. Och om man bara ska säga någon som var väldigt skäggig på den här tiden vid 1200-talet då, mot medeltidens slut, så var det Genghis Khan som härskade över det som var världens största imperium. Och det som blir en lite smidig övergång här är att han har ju skägget här för att visa att han är en ledare, och att han är väldigt vis man, en ålderman liksom, att han, det är han som har kunskapen på sin sida. Och här tänkte vi då göra en sån här skön övergång till nästa del, som handlar om att, ja, men skägget i fiktionen då. För att om vi tittar på alla de olika genrer som finns i den här butiken, med science fiction och fantasy och serier och skräck och annat, så är just skägget som visdom någonting som också finns. Och här har vi ett par som jag tror att alla känner igen. Ja, det är ganska uppenbara exempel här. Men man kan väl... Man kan väl också säga att även om det är fiktion det handlar om, så är man ju, har man ju varit liksom präglad av tiden som fiktionen skapas i. Man kan bara titta på hur det såg ut i början av 2000-talet när någon skulle vara riktigt skäggig. Ja, det var ju inte så jävla skäggigt. Men då har det gått några år, och alldeles strax så ser folk ut så här. Så att man kan, tack för att det här var liksom innan då det stora skäggtrenden slog igenom, så att, men detta var helt galet år 2001. Sätt med den tiden så var skäggigt. Nu krävs det lite mer. Det där är skäggigt. Ja, så sen har vi då även en så man kan ju verkligen uttrycka, ja, vad ska säga, stilar, och man kan säga ganska mycket med skägg. Ja, nu har inte jag läst Sagan om ringen, eller läst Game of Thrones-böckerna. Jag vet att skägg ju spelar en väldigt stor roll här. Det vore roligt att höra om det är någon här som har koll på om serierna, alltså böckerna, motsvarar liksom hur det har blivit i den filmade versionen. Är det någon här som kan säga något om det? För det vet inte jag, jag är lite nyfiken. Nej, okej. Okay. Jag kan lite grann. Skulle du säga att man har liksom lyckats fånga skäggen i böckerna? Ganska så bra generellt. Med ett
så här blatant undantag. Ett är, undantag, ja. Ett stort undantag. Mm. Ett viktigt undantag, ja. Ja, men så här, hur tänkte ni nu undantaget? När det är i nu tredje säsongen så är det The Queen of Dragons, den fina lilla blonda kvinnan på andra sidan havet som har dragit ut en stavarmé och blir betuttad i en kille som ser ut som Fabio ungefär från alla Harley Quinn-omslag. Ja, just det. I boken så har han ett stort, präktigt, blåfärgat skägg. Okej, okay. Jag vet inte om ni hörde det, men det är alltså... Ta en mikrofon. Ja, ta en mikrofon och dra det igen. Det är en lång sladd på den, det räcker hela vägen. För det här är intressant, tycker jag. Ja. Men nu skymmer du bilden. Så. I tredje säsongen av Game of Thrones nu så är det Daenerys, The Queen of Dragons, en blond ung tjej som har dragit ihop en gigantisk slavarmé och ska marschera mot tronen som hon är den rättmätiga arvingen till. Och hon har betuttat sig i en kille som ser ut som Fabio i tv-serien. Alltså han som har stått modell för väldigt många olika Harley Quinn-omslag. Långt blont hår, bred bringa och bred haka, men oskäggig. Och i boken så har han ett väldigt, väldigt stort, maffigt, blåfärgat skägg som på något sätt har försvunnit. Och det är lite tråkigt. Absolut. Det är intressant. Där ser man att Hollywood kanske fortfarande inte riktigt vågar omfamna skägget helt fullt ut på en sexsymbol eller vad man ska kalla det. Det finns ju också en saga om blåskägg som äter upp sina fruar, så kanske därför som de tyckte att det var lite tråkigt. Ja, den trodde jag. Den tror jag absolut att de kände till där på HBO. hur som helst. Man kan ju ganska tydligt i alla fall dela in skäggen i liksom goda och onda skägg. Här ser vi ganska tydligt exempel. Nu visar det sig att Khal Drogo här, han är ju inte så ond, men ja, han ser ju jävligt ond ut i sitt spetsiga skägg. Och Littlefinger här nere, han, man förstod ju nästan ganska tidigt att den här killen, han kan man inte riktigt lita på. Han är någon slags förrädarskägg av något slag. Däremot, kung Baratheon här uppe, Robert Baratheon och Commander någonting. Här det är liksom stand-up guys. De må ha sina brister, men de är så här rätt rekordeliga och de har ju präktiga, fina helskägg här. Så att det här går igen på flera ställen, Axel. Ja, till exempel mullskägg, spetsigt. Från Blixtgården då, så det ser man ju sån här slingrande skägg. Det är ju helt klart suspekt och det är ju klart tecken på att man är en ond person. Är stylade skägg onda alltså? Det är ju den tes vi försöker driva här. Stylade skägg är onda. Ni får gärna säga emot. Ni får gärna säga emot oss om det är så att... Om det är någon som känner sig utpekad så... Men jag menar, det här har ju inte bäring på den riktiga världen. Men om man ska liksom tänka på hur man använder skägget som berättarmedel så är det helt... Jag har ju argument här, kolla. Men sen är det också det, rent allmänt så, de senaste 100 åren så har det ju varit... Alltså, i vanliga samhället och inte i fiktionen så har det ju liksom varit standard att man ska vara rakad om man är... En vanlig hedlig människa som liksom sköter sig och sådär. Och det kan man ju se också, att då blir skägget genast ett tecken på att man är lite suspekt. Och det här är en kille som vi brukar se utan skägg då. Det är Spock då i Star Trek. Och han, det här är något avsnitt då när de är ett parallellt universum på något sätt. Där de möter liksom någon spegelvänd, ond version av dem som normalt sett är de goda. Och då är det ju helt klart så att då måste han ju ha skägg för att man lätt och tydligt ska förstå varför han är en sån typ. Så det är skägget som ett enkelt berättarmedel då. Det är också någonting som Kirk kommenterar flera gånger i det avsnittet. Spock, vad har hänt med ditt skägg? Båda versionerna av Kirk gör detta. Så de som inte hör det, i avsnittet så Kirk kan kommentera det här upprepade gånger helt enkelt. Vad är det som har hänt med skägget egentligen? Båda versionerna av alltså, Kirk. Den ena saknar skägget, den andra undrar varför han har skägget. Så jag tänkte bara säga, om ni tittar på serien och så här, och lite så här superhjältar och grejer, så är det ju också, det här är ju också ett tecken på liksom hur, vad som har varit skäggets status i den verkliga världen de senaste 100 åren. Att ska man vara en ledargestalt och någon att se upp till och en liksom
en riktig hjälte så är man ju rakad som standard. Nu ser vi Thor här visserligen, men för att vara en gammal asagud så har han ganska beskedligt skägg, tycker jag. Iron Mans skägg, det döljs ju ganska effektivt där bakom masken också. Så har man skägg så ska man väl ha en... Och jag menar, det som jag tycker är mest fascinerande egentligen, det är ju Hulken som på något sätt i det här formatet är en, liksom, en explosion av testosteron och liksom enorm manlighet, men så här, trots att musklerna svällt så är det ändå så att han kan liksom inte ha skägg, för det går inte. Det är bortom fantasin egentligen. Men det finns en helt klart skäggig seriehjälte som jag gillar i alla fall. Och det är ju den här killen med polisongerna. Det är Wolverine då. Som ju på något sätt blir en lite råare, nästan i gränsnäret mellan djur och människa då på det sättet. Och där har väl du fått höra en annan kommentar? Ja, både gott och ont. Senast var du på en flygplats i Spanien någonstans. Då skrek de faktiskt efter mig till dem. Då kändes det lite konstigt. När det typ 20 meter i bort stod någon gubbe och skriker Wolverine efter mig. Då visste jag riktigt inte om jag skulle skratta och gråta eller vad. Nej, det kan man ju förstå. Fast det är en fin förebild. Ja. Men sen bara för att liksom, vi ska avrunda strax här och så. Men det är ju det orsakar ju problem också med skägget, för att de flesta fattar mig hur de gör, de rakar sig på morgonen såklart. Men hur är Stålmannen då? För att han är ju liksom oförstörbar. Det finns ju inga vapen som biter på honom. Hur ska han kunna raka sig med en vanlig rakhyvel? Och det har man liksom ägnat ganska stor tanke med åt faktiskt. Och det här är från en serie på 80-talet när de har kommit på att då har en bit från det här rymdfarkosten som han kom ifrån, som han använde för att spegla sin laserblick, för att bränna bort skägget. Det är liksom det enda som biter på Stålmannens skägg. Så att ifall det var någon som undrar hur det gick till i den här nya filmen då, när han har skägg i början, när han är en slasas och sen blir rakad när han är hjälte, då är det så här och till, helt enkelt. Ja. Så, ja. Ja, vi avrundar med en bild på lite goa skägg där. Den som lyckas med den här rakningen på Seneca Crane från Hungerspelen skulle jag vara sjukt imponerad av, måste jag säga. Han ska få en bok. Ja, men det är vi väl ganska klara, eller? Ska vi ta vindarna egentligen, de här tävlingarna? Ja, det ska vi göra såklart. Det som ni vet så hade vi ett par... man kunde lägga upp bilder på sitt hjälteskägg eller sitt skurkskägg och även i fristil då inför den här kvällen. Vi ska se om vinnarna är här, och i annat fall så får vi skicka böcker till dem. Men först har vi skurkkategorin. Ja, här har vi en som har fattat det här med att man kan se rätt ond ut med sitt skägg, och gärna då i den här lilla stylade varianten. Nu ska vi se. Har du namnet, Erik? Jag har namnet. Nu ska vi se här. Ett ögonblick. Nu ska vi se här. Nej. Man skulle kunna tro att det här var förberett. Men det var inte. Nu ska vi se, det är alltså Felix Malmenbäck. Är du här? Ja! Ja. Fantastiskt fint. Ja. Kom. Ja. Kom fram. Ja. Grattis. Bra jobbat. Vi har inte hunnit signera boken så du får den lite senare. Men kan du inte berätta lite grann, vad är det här för skägg och hur tänkte du här? Ja, nu ska vi se här. Det här är då ungefär så när jag kunde komma ett skägg som klingonerna har i originalserien av Star Trek. Tyvärr så har jag väldigt svag skäggväxt på vänstra sidan av ansiktet. Så mitt försök till en... Jag försökte i 2 veckor att få till en sån här riktig Manchu-mustasch. Men jag gick omkring med liksom halva sidan av ansiktet helt hårtäckt och den andra i princip kal. Och det här var då inför en pressvisning av Star Trek Into Darkness. Men det jag gjorde i alla fall var att jag tog bort det mesta av det som fanns i mitten av ansiktet och försökte få till lite stubbigare på hakan i någon slags cool-off-impression. Ja, det funkar. Det gick ju hem. Ja, tackar. Grattis i alla fall. Ja. Mycket bra. Och sen har vi i hjältekategorin, nu ska vi se här. Ja, då kan du få gissa. Det här tyckte vi var så fantastiskt, för det är ju ett Chewbacca-skägg. Det ser ju alla om. Man hör Chewbacca när man ser det. Tänk på, säkert om man liksom tänker här upp nere liksom. Så. Ja, så det här imponerade på oss. Och då är alltså David Engsell. Är du här idag? Nej.
då får han den på posten. Sen hade vi en freestyle-kategori också. Och ja, vi blev väldigt imponerade av den här killen. Carl Stenlund, är du här? Nej. Han ska vara hemma och raka av sig. Han ska raka av sig. No! Är det han liksom tänker på när han ser det? Det ser nästan ut så. Ja, troligt fin uppenbarelse i alla fall. En bok kommer din väg i alla fall. Ja. Och det, nu ska vi inte stå här och babbla mer, utan nu tänkte vi faktiskt se till att om ni vill ha signerade böcker så sätter vi oss här och välkomna och kom fram och snacka helt enkelt. Ja, tack så mycket. Ha en skäggig kväll. Hej, hej.